idag på Kökets middag ska jag göra en underbart härlig sommarsallad med jordgubbar, halloumi. Jag kommer ha honungsrostade valnötter. Och så kommer allting ligga på en härlig bädd av marssallad. Även fältbladssallad kallas den ibland. Ni vet när den är så här små buketter. Jag tycker vi sätter igång. Jag ska steka halloumi. Halloumi innehåller väldigt, väldigt mycket vatten. Och min gjorde det idag, så jag steker på hög värme i ganska lite olja. Och så låter jag dem verkligen ligga kvar tills mesta av vattnet har liksom försvunnit. Och så tittar jag lite på dem. Nej, de är inte redo att vändas. För de ska ju få fin yta. Det är ju det som är hela grejen. Honungsrostat valnötterna och de blir liksom lite knapriga och som med flingsaltet och honungen, de är helt perfekt liksom balans till resten av grejerna. Och då är det ju bland annat jordgubbar. Du kanske har jordgubbar över från midsommar, då tycker jag absolut att du ska använda dem. Jordgubbar är ju söta men de har också lite syra i sig som kommer balansera liksom valnötterna och halloumin. Alltså så extremt gott. Jag skivar bara upp dem i lite liksom olika bitar. Jag tycker det är fint att det inte är helt jämnt. Vissa är lite större och vissa är lite mindre. Jag tycker också att det är fint att behålla den här gröna lilla liksom kvisten. Den går att äta. Men tycker du inte om den, ta bort den. Är ju verkligen salladens säsong och högtid om man får säga så. Jag tycker det är otroligt gott att ha just frukt eller bär i sin sallad. Jag brukar köra på jordgubbar men du kan ha melon, du kan ha persika, du kan ha nektarin. Alltså ta det som är moget. Passa på under sommaren för det är då det smakar som bäst. Nu ska jag börja lägga upp så jag har jordgubbar, jag har valnötter, halloumi, marssallad, dressingen och så kommer jag toppa allting med härlig grön mynta med en otrolig doft. Nu kör vi. Jag tycker att den här salladen funkar perfekt som en härlig sommarlunch. Vill du ha den lite matigare, men tillsätt lite linser. Det passar väldigt, väldigt bra. Receptet det finns på köket.se. Njut av sommaren och ät massor med goda sallader. Speciellt den här.